Vad heter du? Fredrik. Vad gör du? Jag är domare här på hundtävlingen. Och hur är liksom? Kan du berätta lite om tävlingen för oss? Ja, det går ju ut på att springa en bana med sin hund och inte göra rivningar. Snabbaste hunden i mål vinner. Det här är en tävling, Svenska mästerskapet för hundsportgymnasier. Så det finns ju hundsportgymnasier lite överallt i Sverige och de åker hit då. Så att de tävlar om vem som är bäst i Sverige idag då. Går det på tid? Det går på tid, ja. Och sen mäter man antal fel också. Ja, ja. Men är det svårt att liksom bedöma? Ja, det går ju väldigt fort. Så att, ja, det är ganska svårt att bedöma. Ja, tack för intervjun. Ja, tack själv.